Nu ligger vi live här på Nyköping Rock Festival vad det gäller live, om man säger så då. Och den jag har med mig här, det är ju Otto von och så Lucidor. Då tänkte jag höra med dig, vem är du egentligen? Vad gör du där? Berätta. Ja, jag är en rocker som okay. håller på med musik. Hela ditt liv eller delar av ditt liv? Ja, hela mitt liv, men det har accelererat de sista 10 åren. Efter 40-årskrisen kanske, jag vet inte. Ja, det är bra. Det är riktigt. Bra. Så att nu, vad har du gjort nu då med den här erfarenheten sen förr? Vad har du gjort? Vad gör du nu? Vad gör du nu? Ja, det var ju så här va, att Lucidor, som är mitt band, vi skulle släppa en platta här nu. Och då ville vi ha någon liten release-grej med några konserter och sånt där. Och då råkade jag träffa en här som heter Ulf Beierstrand. Oj, faktiskt. Vem är det? Vem är det? Några till. Det är jag ju. Så då svällde det här. Ja, men precis. Va? Mm. Och då växte det här från att vara ett vanligt release-party kan man säga till att vi bjöd in mer band. Och till slut så hittade vi en schysst plats att vara på. Så att det blev en festival helt enkelt istället för en release-grej. Ja, det är rätt stort. Det är rätt mycket band som ska vara med här, säger jag. Ja, det är 30. 30 band. Mm. Hur ska det funka då? Hur ska det funka då? 30 band, är det på en kväll då? Eller på... På tre kvällar. Så att, ja. Jag tänkte för de som inte kör vet. Vi... Nej, men precis. Va? Imorgon kör vi warm-up, lite förfest. Coolt. Och då har vi, nu ska jag säga, 8 band då. Och sen har vi ytterligare resten då på fredag och lördag fördelat. Eller 6 band imorgon, så är det ju. Och så är det 12 på fredag, 12 på lördag. Så man kan se det som en förfest egentligen, det som sker torsdag. Imorgon alltså. Ja, men precis. Imorgon är lite förfest. Då börjar vi lira 6 på kvällen. Ja, just det. Lite uppvärmning inför det stora slaget liksom. Trevligt då. Men vad ska man säga mer om det här då egentligen? Blir det kul då? Jag menar, det måste ju du veta. Ja, det är klart att det är kul. Va? Och det som har varit väldigt inspirerande, det är ju att alla de här 30 banden vill ju lira. Så att det finns en jävligt härlig energi i det här. Och det här är ju en solidarisk festival kan man säga. Så att alla banden delar ju på eventuellt överskott. Men det som är drivkraften här, drivkraften är... Det gör det man älskar helt enkelt som musiker. Så att det är jävligt skönt. Ja, jag har hört att det på fredag kväll vid 9 så är det någonting riktigt sevärt. Jag vet inte, vad är det för någonting? Har du koll på det? Ja, då lirar väl Beierstrand band faktiskt. Ja, mitt band kör då, va? Mm. Vad läckert det alltså. Visste jag inte om. Jag knappt jag visste om det. Men nu vet jag det, vad läckert. Nu vet ja, det är väl fler som har bokat det. Ja, just det. Det är så. Men ja, du hör vad mycket. Är det en scen eller 7 scener? Eller 35? Kör på en stor utescen och en ganska stor pubscen faktiskt. Så det är 2 scener som vi växlar mellan. Oj. Och har då gig varje hel timme. Det är fränt. Det blir bra. Och publiken så där, är det bara hårdrockare som dig då? Eller såna här snyltsyftare som mig då? Eller? Ja, det är nog lite blandat faktiskt, för att den här festivalen är ju en rätt bred festival. Så vi har ju genrer då från singer-songwriter, rockabilly, blues, klassisk rock, vanlig gammel hårdrock om man säger så. Och så lite modern heavy metal och lite döds. Döds? Så att, är du min genre då? Dödsmetall. Jaha, dödsmetall. Ja. Jag tror du var döds. Jag är 67 va, så jag tänkte det kanske är sådana som är... Men du sa en bred publik, eller en bred musikstil, och då matchar jag in, för jag har blivit lite bredare faktiskt över den här pandemi-epidemi-grejen. Va? Jag väger fan nästan 100 kilo nu, så då kanske jag platsar bra där. Det gör vi säkert. Hur du heter det, och vad ska man säga mer egentligen, så här, finns det öl? Ja, det finns öl och mat och grejer. Får man dricka öl då? Det får man göra. Det är lite restriktioner då förstås med corona, men om man håller sig inom stängslet där man ska dricka öl och käka, så kan man både äta och dricka och se musiken. Och jag som inte dricker öl, vad ska jag dricka då? Vad finns det för mig då? Då får du dricka alkoholfritt och grejer. Kaffe kanske. Finns det det?
Fan, jag har inte blivit stor än. Jag gillar varken kaffe, vin eller öl eller sprit. Det är så skittråkigt. För alla de här sociala dryckerna, det är inte min pryl. Så att jag får väl börja göra något annat då, kanske. Än att spela rock'n'roll. Men du tar ju igen det på andra sociala egenskaper. Ja, du menar så. Jag snackar mycket också. Det är väl det. Okej, okay. Ska vi se här. Mycket band, ja, just det. Är det några höjdpunkter så här förutom Bergstrand band som måste vara en av de absolut tyngsta höjdpunkterna på någon festival genom alla tidvarv på jorden, kanske hela universum? Finns det något mer som är sevärt? Är allt det? Ja, det är mycket sevärt där. Alltså jag blev lite förvånad alltså när vi, ja, jag blev förvånad när vi tog in och började plocka med de här banden, för det är många som håller jävligt hög nivå, skulle jag säga, internationellt faktiskt. Men om vi börjar med det som kan man säga största bandet, så är det John Wildcat. Det är en rockabilly på svenska. Det är en sån här festlig, svängig rockabilly. Så det är väl, kan man säga, den största akten då. Men sen skulle jag vilja lyfta upp några grejer som jag har reagerat på. Vi har en ganska bred classic rock lista här. Om vi börjar med ett band som heter Highwater. Det är fantastiskt bra. Spelar jävligt schysst. Ja, 70-tals classic rock kan man säga. Ja, de är Revelations, helt otroligt bra. Sjukt bra. Också jävligt hög kvalitet. Lite mer åt Sabbath-hållet. Sen har du Velvet Insane som spelar oerhört välgjord rock'n'roll. Glamrock i glamkostym, som säga. Främt. Mitt eget band Lucidor. Mitt band Lucidor, vi kör ju lite mer heavy rock, lite köttkvarns riffrock, men jag tycker vi står oss rätt bra om man jämför liksom med vad som finns där ute. Alltså ni är inte bara rätt bra, ni är skitbra. Första gången jag hörde er så blev jag alldeles förvånad, för du sa så här, att det är väl så där, det är väl okej, men det var ju svinbra. Så hade du någon gästgubbe med på plattan också, vem var det? Ja, men precis, vi har ju en gammal ex Iron Maiden gitarrist som lirar på det har inte på gjort den här mina plattor, kan jag säga. Sådana gäststjärnor har inte jag på mina skivor, så jag menar, du måste ju vara väldigt nöjd med det. Nu frös din bild, kanske när du sa Iron Maiden. Och så. Det kan bli så ibland. Men du får gå närmare masten. Den där, nu är du närmare masten igen, tror jag. Nej, nu tror jag det är lite dålig mottagning igen där. Kan bli så när det är live. Otto von Lucidor himself. Nu kan du få ett stilporträtt av han. Nu ser han precis hur han ser ut när han är som tavla. Du ser ut som en målad tavla som hänger på någon slags, jag vet inte vad, riddarhuset. Otto von Lucidor. Det är ju ett käckt namn. Det är ju inte många släkter som heter det kanske. Så är det. Men nu frös du i alla fall till is, så att du får nästan ta och logga in igen då. Tror jag. Eller så var det din telefon som dog. Jag ska kolla om det går att få liv i den här. Nu kommer han in här igen, tror jag. Nu ser jag. Ja, där är han nog igen, tror jag. Nej, herre, där försvann han igen. Det är det här med uppkopplingar. Det är det här med livet. Rätt som det är så tickar inte hjärtat längre. Då försvinner man bara. Nu kommer han igen. Nu fick han en sån här elchock, tror jag, eller någonting. Ska vi se. Nu ska vi se om han är tillbaka där. Ja, nu är han tillbaka. Hallå, i matchen. Det är fantastiskt. Vi trodde att du hade fått någon slags strömkabel genom knoppen där, så att du föll bort lite grann. Faktum var att det ringde på telefonen och då bröts hela sändningen av någon anledning. Så. Då skulle jag som mig, då skulle ta bort dem från kontaktboken sen, eller själva adressboken. Ja, det ska jag brukar göra det, radera dem. Ja, precis. Kom här och avbryta. Ja, det var festivaldesignern, så att jag väntade lite med det. Så det var han. Han ringde faktiskt mig alldeles nyss också. Och då tog jag bort handen innan dig då. Han kanske vill lägga till någonting i den här sändningen, tror jag. Det brukar vara så. Så kanske man skulle släppa in honom. Han har säkert ett budskap där. Ni får inte glömma att säga någonting. Vad ska vi inte glömma att säga för någonting? Jo, jag tror det här med kontanter och kort. Det tror jag det han ville säga. Ja, precis. Vi har lite begränsning där. Men det är swish och kontanter ska man ha med sig. Ja, okej. Okay. Och sen så när man ska äta och dricka öl, så är det bara kontanter som gäller faktiskt. Så att cash is king. Cash is very king, kan man säga. Eller att man har med sig ganska cash-stena polare. Då kan man ju skippa det själv. Om kompisarna har, kan man låna. Så cash is king vad det gäller sånt alltså då. Men swish tar de ändå lite grann kanske, om det är så att man är snäll eller? Nej, biljettförsäljningen gör det. Ja. Åtminstone. Och lite merchandise och sånt där.
Ja, man får kolla. Man får improvisera lite grann. Ja, men ta med cash alltså. Det är det som är bäst alltså. Par tusen minst. Precis. Precis. Mm. Ha, vad var det mer han kanske ville säga? Kanske det var någonting om merchandise. Ja, det kommer finnas tröjor och lite skivor och lite er att sälja där borta. Så ta med mycket cash. Men vi tar swish. I varje fall jag. Precis. Vi har en liten... Ja, vi har en liten festivalshop där så att banden har fått kunna lämna in sina prylar. Coolt. Och så säljer vi dem. Så att, det låter ju skitbra. Ja, under ordnade former. Allting låter ju skitbra än så länge. Ja, och det är Nyköping det här ändå, måste vi säga va? Vet man, förstår man det annars? Nej, Nyköping en bit utanför. Kugnäs motorgård. Ja, just det. Och det är sådana där ställen som brukar ha olika festivaler och sådär. Så det, de är vana med festivaler liksom. De är vana vid festivaler, men det här är den första av sitt slag, man kan säga. Mm, mm. Men det var några fler band jag ville faktiskt lyfta. Ja, gör det. Ulf. Vi har ju en kvinnlig duo som heter L and Heart. Det tänkte jag det lyfta. Det är väldigt spännande. Det tänkte jag lyfta. Fick jag inte göra det. Vad ledsen jag blev. Nej, fick du inte göra. Och alla ni som känner till First Aid Kit, de här två tjejerna. Ja, just det. Som spelar en slags singer-songwriter. Nej, de kommer inte. Men det här Ellen Hart är alltså lika bra eller bättre än First Aid Kit. Aha. Och i samma genre. Och det är någon slags country-pop, singer-songwriter, lite folktoner. Mm-hmm. Jävligt bra alltså. Så att, jag kan säga då, dem, Ellen Hart. Ja, det är mycket Peter Gabriel också lite grann över dem på vissa ställen. Alltså de är väldigt Peter Gabriel i vissa lägen. Men du körde just nu sån här Deep Purple kommer inte. Det var nämligen på 70-talet var det stora affischer. Det var en stor grej som skulle hända. Det stod så här, Deep Purple kommer stort som fasen. Och stod jättelitet under, inte. Så nu sa du att de är som det och det. Men det är inte det. De kommer inte. Nej, precis. Det var lite så här dubbelreklam där. Ja, det är möjligt. Nej, det var möjligt. Det. Ja, men det var roligt. Det var lite humor. Det gillar vi. Ja, kommer det vara någon humor där? Berätta, finns det någon humorband? Ja. Finns det något kul band som är kul? Ja, det gör det. Vi kan börja med att det är väl inte riktigt humor, men vi startar faktiskt festivalen med ett band som lirar sån här hotell lounge musik. En riktig easy listening grej alltså. Ja, det låter som humor. Det låter som humor. Så att vi börjar ner, vi börjar nerifrån liksom, i lugnaste möjliga, smörigaste, och sen så jobbar vi oss uppåt i intensitet. Jaha, där ser man. Men har vi ett humorrockband som är jävligt röjigt så är det ju Superposer Wannabe. Ja, det är humor. Det blir roligt ju. Det är humor. Ja. Han som sjunger där, han vann ju SM i luftgitarr nere på Sweden Rock också. Ja, jag var faktiskt med då. Han anmälde sig spontant där på plats. Ja, vi tog en också, som... Ja, visst. Vi tog en som... Vi sa det att finns det någon som vill vara med här så tar vi Sweden Rocks egna lilla guldgruva. Och han bara anmälde sig och så gick han upp och var så övertygande så att han är en av de bästa som har funnits genom tiderna faktiskt där. Och han sjunger i det här bandet alltså. Just det. Martin L. Sheriffen. Ja, han var helt galet. Jag har känt honom som han var en smal man. Ja, det måste ha varit ganska länge då. Ja, det är ganska länge. Han var smal och väldigt ung på luftgitarr SM-final på Grand Hotel. Det var en väldigt ung och smal man kan jag säga. Så att jag blev lite chockad när han kom fram och sa tja, det är Martin. Och jag tänkte, men sluta, nu har du ätit upp Martin. Eller så ut som han hade käkat upp Martin. Så tänkte jag va. Men det var Martin alltså. Som har blivit lite större bara. Äldre och större. Och han är bra, han är fantastisk. Ska du lyfta någon mer grej mer än kanske Bergstrandband då, som du inte har lyft så mycket än? Nej, jag kan väl lyfta att de som har varit sugna på att gå på festival och röja loss lite bör väl komma på det här. Så att, tycker jag. Ta er upp från era mediokra liv nu och res er upp från tv-soffan. Hoppa in i en bil eller någonting och rulla ner mot Nyköping, eller upp mot Nyköping. Eller in mot Nyköping också. Det finns ju de som bor i Sidled också. Eller ska de inte få komma? Ja, men visst. Har vi sagt förbud för dem? Nej, de enda som inte får komma, det är väl... De från Västergötland. Ja, vilka är det egentligen? De från Västergötland. Nej, de måste komma, ja. Men det är ju... Ja, det är ju Eddie Medusa-dialekten. Så att, ja, men och jag är född... Tycker du är välkommen? Ja, jag är född i Stockholm, va? Men hela min släkt kommer från Herrljunga och Vårgårda. Så jag är en riktig äkta bondjävel, alltså. Så är det ju.
Det är jag stolt över faktiskt också. Man är ju ingen 08 fast man bor där. Och råkar vara född där. Och låta som en också. Har du? Men är det något mer vi kan säga då? Det finns alltså mat och dryck. Finns det, kan man campa där också? Eller kan man inte det? Man, det är fri camping om man löser en biljett. Oj. Så att det här finns infrastruktur för mycket festligheter. Ja, på alla tänkbara sätt. Och gott sällskap också. Fri camping också? Jajamän. Då skulle jag ha gjort det istället för att ta in på hotell som jag har gjort. Det kostar mycket mer pengar. Varför gjorde jag inte det? Jag har ju tänkt ja, det var, allting. Det var lite småbarligt gjort av dig, Ulf. Ja, men det är ju dum i huvudet. Det är ju, jag är född sån, jag kan inte dra för det. Hörru, vad heter det här med, vad tänkte vi någon mer ska säga? Då har vi campingen har vi där och så har vi... och det finns förstärkare och så. Nej, skojar bara. Men band, ja. Ja, då har vi snackat om banden, att det är mycket bra band. För det vet jag ju, för de kommer ju från Nöjestorget de flesta. Ja, och Alfonsetti vill vi lyfta också lite grann. Ja, det måste vi lyfta. Rockkillen alltså, som ja, har en nej, otrolig röst. Jävligt bra. Fruktansvärt bra. Faktiskt, ja. Sveriges bästa röst har jag utnämnt han till några gånger faktiskt. Om inte annat så är han är bra. Han är för mig är det han rock'n'roll så det bara stänker om det alltså, faktiskt. Nu frös du igen. När du sa Alfonsetti. Nej, nu kom du tillbaks tror jag. Jag vet inte. Nej, nu frös du nog. Du är nog fryst. Får nog ringa upp igen så du. Så är det. Teknikens under. Magiska vad är det? Publiken. Magiska under. Blixtar och dunder va? Det är väl inte så? Är det inte så? Nej, jag vet inte. Hur som helst i alla fall. Det blir en magisk festival. Får se om Otto kommer tillbaks i den här lilla tv-intervjun med Otto von Lucidor. Det är ganska läskigt namn. Där kom han in igen. Så fort jag sa Otto von Lucidor så kom han in igen. Visst är det häftigt. Och jag tror att han är här nu. Så ni, där. Usch, dubbla Otto. En fryst hallå, ja. Otto i mitten. Och sen en levande Otto till höger. Jag tycker det är rätt fränt faktiskt. Ser du det Otto? De fryst Otto i mitten. Det gillar vi. Nej, nu försvann han. Vad tråkigt. Och där försvann levande Otto också. Ni ser, det händer grejer i Nyköping. Och vad det är som händer, det har jag ingen aning om. Oj. Men det känns som att... där ser man, där är han igen. Nu jävlar. Nu jävlar, det är Nyköping som inte vill att du ska höras. Eller nej. Så vill de det. Och tagit, de kanske kopplar över linan till personalfesten där inne på Telia. Och så vill de bara ha Otto från Lucidor för sig själva. Liksom. Vill inte dela med sig av festivalen. Men när börjar den då imorgon? Börjar den klockan? Klockan 17 öppnar vi dörrarna. Ja. Är det dörrar 18? Också där? Är det dörrar jag ja, ser in? Eller entréer. Ja, trevligt. Och klockan 18, några sekunder innan så räknar trummen sen in på första bandet. Då. Ja, det var det jävligaste. Vad trevligt. Ja, ja, ja. Och sen kör man till klockan? Imorgon kör vi till klockan 01. 01. Då är det ett förortsband från Stockholm faktiskt, Ove Gran. Ove som Gran. Avslutar kvällen. Mm. Mm. Och sen fredag då? Vad händer då? När börjar det? Då börjar vi klockan 12. Mm. Och sen pågår det festligheter till klockan 01. Okej, med andra ord mellan klockan 12 och klockan 5. Om man ska vara där då så lär man träffa en jäkla massa folk från ledighetskommittén alltså. Ja. För det är de som inte jobbar så mycket. Precis. Mm, trevligt. Och sen kör ni vidare till klockan 12 på natten, 24.00. Ja, precis 24. Ja, just det. Och sen måste jag säga det att vi hade en liten hemlig lucka där. Den är fylld nu, bara så ni vet det. Nu vet du det i alla fall. Just det. Mm. Sen har vi också en hemlig pajas som kommer klockan 18 på lördagen också. En hemlig pajas? Nej, inte så hemlig längre. Men Ian Haugland kommer ju och ja, det är en jävla pajas faktiskt. Ska han verkligen vara med? Är han seriös? Vad är han med för band? Jag vet inte vem som har bjudit in honom. Men vad är det han för något band egentligen? Jag känner igen namnet. Känns oseriöst. Ian Haugland. Är han norrman eller något sånt där? Jag trodde vi skulle inte ha norrman här. Det sa ju du. Det sa jag som ett krav i min spes. Har du tagit med norrman nu? Ja, det var inte så tydligt. Man såg inte riktigt det. Ian Haugland. Hade jag vetat det hade jag inte ställt upp på det här. Alltså. Han är ju med i Europe. Det är ju de som har gjort den där The Final Countdown. Det är ju en skitläskig låt. Har du hört den på hög volym? Nej, inte på så hög volym. Jo, men jag har hört och jag har sett liksom hur folk reagerar. Det är precis som att de är radiostyrda. Alla står och hoppar upp och ner och upp och ner. Precis som att det vore bra, den låten. Ja, men den är kanske bra. Kanske är bra. Kanske jag som är gammal bara. Nej, men den är skitbra. När vi körde luftgitarr-SM för 100 år sedan, när Micke Dubois levde, då körde vi alltid Final Countdown. Det var liksom, utan den låten så var luftgitarr dött, kan man säga.
Så jag menar ju inte det där med normen egentligen. Jag älskar normen. Jag älskar normen mer än jag älskar mig själv faktiskt. Och just den låten och Jan Haugland, det är ju ett klipp att han kommer. Det kunde jag inte tro riktigt. Och den har inte jag bokat. Det skäms jag över. Det har ju du bokat. Mm. Mm. Det tycker jag är lite osportsligt att du inte ringde mig och sa, kan inte du boka Jan Haugland? Ja, men ibland. Du freebasar det där så? Liksom. Ja. Ja, vad jobbigt det då. Ja, och då håller han på. Alltså, vad gör han där då? Berätta. Han presenterar band på lördag kväll och sen så kör han DJ klockan 24.00. Vanlig DJ då? Eller? Dansar disco? Eller? Ja, det vet jag fan vad han ska göra. Men han, man kan säga att han avslutar ju festivalen helt enkelt. Ja, jag vill bara poängtera, han är ju rock-DJ. Det är en viss skillnad faktiskt. Mm. Han kommer köra på så det bara smäller om det där på slutet. Det blir bra. Det är en bra avslutning. Det är ju sådär faktiskt, det sista man ser, vad man än gör för någonting, det är det man tar med sig i framtiden. Så att alla kommer minnas Jan Haugland från Europe. Det är ganska bra faktiskt. Ja, det är bra. Ingen kommer minnas mig. Ja, det är sorgligt. Jag skulle ha spelat där alltså, men det blev inte så. Hörru, vad heter det? Är det liksom... Ska vi se, nu ringer min son. Varför ringer han nu för då? Ska vi se. Han kanske undrar vad det är för portkod. Nu ska jag göra en sån här skön grej som man bara kan göra i livesändning. Det är en jätteskön grej. Då ska jag göra så här. Vänta lite, 2 sekunder. Ett ögonblick. Där är det. Hallå, hallå, min son. Hallå, jag sitter direkt i direktsändning. Kommer du inte in genom dörren eller? Ja, absolut. Nej, jag är här. Kommer du? Ja, underbart. Ja, 8353. 8353. Ja, det är bra. Kropp. Hej då. Hej. Så där är det när det är direktsändning. Det är min son. Han är ju polis, va? Och jag vågar ju inte svara honom. För då kommer han att ställa in den här festivalen. Det är faktiskt sant. Inte att han ställer in den. Men han är polis. Så vi har våra diskussioner, kan jag säga. Så han kommer på middag ikväll. Så vi ska diskutera ett och annat, han och jag. Hör du, är det något mer du har tänkt att briefa till folket nu? För folket sitter där och undrar, vad håller ni på med egentligen? En festival nu, det har vi inte sett på hela sommaren. Jag tror faktiskt att det här är första festivalen jag har läst om i sommar 2021. Jag vet inte om det har varit någon mer festival egentligen. En sak kan vi briefa om, det är att vi kommer ha full koll på alla restriktioner. För vi kanske var dumma nog och skrev att vi kunde ta emot 2000 pers. Mm. Och det är ju lite för mycket med tanke på restriktionerna som är nu. Men det var liksom det fysiska taket här för några månader sedan när man inte riktigt visste vad reglerna skulle ta vägen. Men så att alla kan vara lugna. Kommunen har varit där, polisen har varit där. Vi följer alla regler. Det är jättebra. Föreskrifter kring detta. Det är bara jag som inte följer reglerna. För jag kör alltid för fort, vet jag. Jag kommer köra alldeles för fort hela vägen ner. Jag har så svårt för att hålla den där hastighetsbegränsningen. Det är så bra väg ner till... Det här är liksom en varudeklaration som jag gör nu för alla stockholmare som inte tycker att de har fått ut någonting av sommaren. Det är lätt att sätta sig i bilen och dra ner till Nyköping. För det är så jäkla bra väg. Så kan ni käka upp på berget också i Vagnhärad, var det inte det? På berget? Ja, det är väl en restaurang där uppe. När man kör från Stockholm ungefär... det är efter Nyköping, va? Det är precis efter Nyköping kommer det. Ja, just det, då får man köra lite för långt. Ja. Man får missa infarten helt enkelt. Ja, Stavsjö tänker du. Stavsjö tänker jag på. För jag ska kalla det för Vagnhärad. Jag brukar kalla allt som börjar på S för någonting som börjar på V. Jag vet inte varför. Kanske är för att man kommer in och du vet, pis och allt det där. Vagnhärad. Nej, men Stavsjö. Fantastiskt ställe. Men då har ni kört för långt. Då har ni gått för långt helt enkelt. Ser ni Stavsjö så vet ni att ni får vända bilen och köra tillbaka. Var ligger det här? Hur kommer man dit? Berätta. Det är ju en bra grej också. Eller? Man kör in... Man kan säga att man kör mot Oxelösund. Så får man följa skyltar mot Arnö och sen mot Kuggnäs. Okej. Okay. Om man har en sån bara... navigator då, vad skriver man där då? Ja, men då slår man in Kuggnäs bara så kommer man fram. Räcker det? Ja, det gör det. Det här Kuggnäs motorgård, eller det ligger alltså i Kuggnäs. Eller kanske det som är Kuggnäs? Ja, det är en gård som heter så. Gammal bondagård. Okej, okay. Så gården heter Kuggnäs. Det finns ingen by där som heter Kuggnäs, utan det är gården som heter. Nej, det är gården. Okej, okay. Ja, då slår man in Kuggnäs bara helt enkelt. Så det är då alla ni som tycker att det här är döbra. Och vilket jag kan lätt säga att det kommer bli succé eftersom jag är med. Och Lucy, då är du med. Det var lite grann att ta ut allt i förskott. Men vad ska man göra?
Det är det enda sättet man har att ragga folk på, genom att säga att man är bäst. Och våra band är ju så jäkla bra så ni har aldrig sett något liknande. Jag kan säga det på en gång, att det här blir sevärt, hörvärt och tänkvärt. Eller vad säger du? Tänkvärt. Jag håller med. Du håller med, bra. Ja, ska vi se. Då har vi sagt campingen har vi sagt pratat om. Vi har pratat om pengen att komma in förresten. Vad kostar det? 7000 känns det som, minst. 4,95 är dörren. Ja, det var ju billigt. Om man kör förköp nu då? Det är avstängt. Det är avstängt. Varför stängde man av det? Blir det fullt eller sådär? Vi börjar imorgon och vi vill inte ha några skarvar där. Och ja, du menar så. Du vill ha en logistik som fungerar helt enkelt. Precis. Precis. Vad tråkigt. Jag gillar den här kaos. Hör du, vad heter det? Ja, men då kör vi på det. Alltså då att man får betala 495 när man kommer dit. Och kan man säga så, finns det någon pensionärsrabatt? Jag menar, jag är ju ganska gammal. Nej, vi behandlar alla lika. Oj då. Där vid lag. Även panschisarna. Taskiga ni. För det där kommer en del panschisar tror jag också. För vi är ju rätt trötta på hela grejen just nu. Vi rör på oss lite grann. Okej, då har vi pengen och vi har stället och hur man kommer dit. Och vi har att alla är välkomna, till och med de som kommer från Herrljunga. Ja, hörru du, vad kan man säga mer? Och det är hårdrock till pop och rockabilly. Allt finns med liksom i stort sett. Ja. Ja, för Jade och Hart, eller vad de heter, det är ju varken hårdrock eller någonting. Det är bara skitbra. Det är fruktansvärt bra. Och just det, vi kör inomhus på en scen, ja, och så utomhus på en scen. Och det är ju ballt faktiskt. Det är riktigt bra. Lite mindre scen där inne och lite större där ute, va? Så det kommer dåna lite mer. Och så kör vi varje timme. Får vi se lite grann också om det är som man är klar lite tidigare med soundcheck och allting, så är det mycket möjligt att det inte är en timmes väntan där, utan det händer hela tiden någonting på scen. Så att när stagepojkarna har gått av scenen och roddat allting och allting är färdigt, så är det mycket möjligt att banden startar lite tidigare och kör lite längre per band. Stor möjlighet för det. Så att ni som tänker att ska vi stå där och vänta en timme, tänk så här. Ni kommer bevittna ett changeover, som det heter på engelska. Och sen efter det så smäller det nog ganska snabbt igång igen. Det är vad vi tror. Ja du, Otto von Lucidor. Fan vad fräna glasögon du har. Såna har inte jag. Jo, det har jag förresten. Kolla här. Nu blir jag lika frän som dig. Men mina ser man ögonen igenom. Varför har hänt? Varför har jag inga såna som du har? Kan man måla dem? Har du målat dina glasögon då eller? Med svart färg eller något? Nej. Var de sådana när du köpte göra. Dem? Ja. Då är det fel på dem. Glasen är ju trasiga. Ser du ut genom den där? Ja, jag ser till och med dig. Åh, fan. Ja, du ser bra ut som de säger. Dina suddiga konturer. Ja. Fast en sak måste du hålla med om. Jag gillar sådana dumma Göteborgs humorgrejer liksom. Att jag måste ju se mycket bättre ut än vad du gör i de glasarna. Eller? Mm. Jag ser ju mer, eftersom mina är ljusa. Så ser jag bättre ut än dig. Nej, det var bara en liten göteborgare så här bara från ingenstans. Ja, men jag känner mig helt slut, helt färdig. Känner du dig klar? Ja, jag känner mig nöjd. Du känner dig nöjd? Nu när vi börjar glida in på de här göteborgsskämten så... Ja, då, ja, men det är det här Ljunga, va? Det är inte långt ifrån. Ja. Alingsåsskämten ligger fan ännu sämre till. Ja. Och det är runt hörnet. Men då ska vi hälsa till någon när vi ändå är i direktsändning. Det är alltid kul att hälsa till någon. Ska vi hälsa? Ja, vem ska det vara? Ja, du kan hälsa hem till exempel, tycker jag. Ja, det där... Det blir en tuff fråga. Det är ännu mer Göteborgs humor. Ja. Hör du, vad heter det? Nej, vi kan hälsa till en, tycker jag. En som inte är med i sändningen nu. Ja, det kan vi göra. Ja, han som faktiskt har gjort all layout och stått ut med en Lucidor och en Beijerstrand. Och han heter, vad heter han då? Lars Jansson. Ja, vilken klippa, va? Han sitter nu och kollar och undrar varför svarar ni inte fan när jag ringer för. Han fick ju inte svara i sändningen. Fast det gjorde ju för sig jag. Ja. Nej, men då är vi färdiga. Allting med tech, tror jag. Ska vi säga parkering? Jag har inte sagt någonting om. Finns det parkering går, eller måste man trolla bort också. Bilen? Ja, det ordnas på plats. Det ordnas? Ja. Okej. Ja, jag känner mig... extremt färdig och slut och rätt hungrig också. Jag känner doften av fisksoppa, vet du. Mm. Oj, ja, då avbryter vi där. Ja, synd om fiskarna. Ja. Hör du, då säger vi så här att
fasen vad kul det ska bli, så säger jag. Du får sista slutordet, ja. Här, för det är du som är kille. Ja. Kom till festivalen imorgon eller på fredag eller på lördag. Mm. Det kommer bli kul som fan. Ja, så. Och säger hej då till dig, Otto von Lusendorf. Så ses vi imorgon då, för jag kommer dit tidigt imorgon och hjälper till och råda. Bra, Ulf. Det gör vi. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack allihopa. Hej på dig. Tack. Hej. Ja, där försvann han och då blir jag ensam kvar, vilket jag trivs med jättemycket. Inte för att det kanske är det som det ska vara, för det ska ju vara en dialog. Men då tänkte jag avsluta det hela med att säga tack som fasen för att ni tittar på det här. Och det är egentligen det här som är min egentliga profession, att förmedla band och saker. Så att alla banden som finns där i stort sett har ju kommit via Nöjestorget. Så där kan ni gå in och kolla om ni vill ha lite förkärlek och förkoll på de här banden som kommer. Alla finns där på Nöjestorget, så ni kan googla fram där och spana läget så. Och jag tackar Otto von Lusendorf för att han har tagit sig an det här att göra en festival nu mitt i eländet. Och vad jag vet så är det den enda festivalen som har varit i stort sett. Det är några små festivaler här och var, men det här är den enda som är lite dignitet på, kan man säga. Så vi syns. Jag kommer vara där alla tre dagarna och Otto kommer vara där alla tre dagarna. Och vi, som sagt, då, vi syns där. Så är det. Tack för mig. Uffe Bergstrand heter jag och nu över till... Ja, vad ska man säga? Härifrån till evigheten. Ciao.